Tja, Max Nyman, och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker Reverse, vad jag säga, men det är Race med Elia såklart. Jajamän, Mario Maker 2. Mario Maker 2? 2. Jävlar, tror du vi får bra banor idag? De tre senaste åren har vi fan fått riktigt bra banor, tror jag. Ja, alltså bra, roligaste multiplayer kaosbanor typ. Ja, exakt. Alla har inte varit bra, men de har varit tillräckligt bra för att vara kul. Jävlar, var helt ofta. Okej, jag körde utan svamp. Alltså, tog jag den med! Men det är lugnt, det kommer ban hela tiden. Ja, vi ska till höger eller? Ja, alltså det är ju mynt, vi ska ju ha... Vi ska ta här inne då. Okej, ja exakt, det är fyra, så det är två dörrar och två pipes, så det är en mynt i varje antar jag. Mm. Så jag ska bara överleva här. Ja, jag ska också bara överleva här. Ja, jag ska in med den där. Ja, nu vann jag. Jag ändrade! Ja, exakt, du ändrade on-off-grejen och då vann jag tidigare. Nice! Så måste jag slå om. Vänta, jag kan ju rädda dig här. Jag kan ju bara vinna åt dig. Ja, jag vann nu. Jag kunde ju bara slå om åt dig. Du gick in i pipen va? Så då, ja, exakt. Ja, exakt. Du kan ju likadant. Om du bara slår om nu så vinner jag. Ja, oh, men nice. Så. Vann du? Ja, så. Och sen är det sista är ju den högra pipen. Den högra pipen? Ja, högra pipen. Okej, vill du vinna åt mig då? Jaha, fast nu gick jag in. Så nu är jag här med dig. Oh, damn. För jag tänkte att vi blir mest jämst. Du kan ju bara boosta upp mig till knappen annars. Ja, ja, det är sant. Jävlar, jag tror jag satt fast. Och sen, så slår den om, ja. Okej, boosta upp mig igen. Nej. Vad fan är det där? Du föll från himlen. Vänta, jag kan ju bara slå om här i spånen. Ja, gör det. Nej, vänta. Det måste ju vara så, ja. För att blocket ska åka ner hela vägen. Så. Så nu. Och nu fick du... Vänta, vart hamnar du? Du kommer ut här uppe va? Ja, jag hoppas du inte vet var jag kommer. Nej. Crap! Oh! Nej, fan! Jävlar! Nej, en boss! Okej, det var en till. Vänta, vem är jag? Jag är blå. Eller jag är grön. Nej, du! Det finns inte ens blå! Jag såg bara massa blåa cirklar och bara, jo men nej, jag är blå. Fan, det här är ganska mycket shit alltså. Jag behöver en svampis. Är det inte någonting man ska göra, eller? Nej, jag tror det bara överleva för ett skal som... Nej! Nej! Jag överlevde! Wow! Holy moly macaron, alltså. De här cirklarna ser ut som makaroner. Ja, verkligen. Så nu är den ju liksom längst in i mitten på ditt antal. Men nu kan vi slå på de här ju! Ja, men det kunde vi förut med. Är det... Är det inte det vi ska göra? Nej, så. Han dog nu. Ja, jävlar. Jag var nå. Ja. Jag målet. Fan. Du offrar dig för one up, men jag offrar mig för målet. Ja, jag trodde att du också skulle fightas för den, så jag tänkte, du kanske kan sno den och få vinstelsen. Fan. Ja, jag fick en one up i alla fall. Det var säkert att man inte fick den och sen hade du fått yxan. Ja, jo, så hon tog risken och så var det ingenting där. Ja. Det här var sick. En bra bana nu. Den bara var helt okej nu. Ja. Multiplayer versus och themed. Mm. Va? Jag åkte igenom det. Nej, men vad? Vad svikade jag såg inne. Fan, du dog lite före mig. Okej. Wow, checkpoint! Vänta, varför flög du så långt? Aha, du kanske åkte på någonting. Nej, jag wardlade va? Jaha, för på min skärm såg du som att du var ashögt upp. Fan, det där är svårt! Ja, den där är safe. Fast det där är... Jag har kört många sådana varor. Ja, men va?
fan i hela jävla... Multiplayer versus, det är inte co-op. Nej, jag förstår det. Åh, jävlar, har vi lite tid också? Kom igen, jag har kommit långt här nu. Nej, vad så inte den. Jag kom också ganska långt. Nej, jag kom inte i målet är precis där. Jag kan känna det på mig. Jag såg inte målet, men jag tror det är precis där. Nej, vad fan gör jag? Nej, jag kom. Det är mer till höger som är rätt svårt alltså. Nej, jag gjorde fel att också. Okej, nu har jag en chans här. Fan alltså. Jag känner mig svettig av fingrarna redan. Yes, jag klarar det. Okej, det är mer. Okej, jag klarar mig från den. Och one up. Och mål. Nej! Asså, jag hoppas inte du såg det. Okej, du vann den då. Fy fan. One up också? Ja, det var en one up. Dang it. Uff. Det är sådana banor jag älskar. Jag tycker de här är skitkul att köra när jag kör själv. När det är så här parkour. Fan. Oh. Jag tycker också sådana banor är kul, men jag är inte lika bra på dem. Jag skulle waddla över de här två spikarna, de ensamma spikarna, de här tornen. Ja, och precis sista där så waddla jag precis så att jag hamnade i lava innan jag kom på marken. Ja. 20 sekunder, det är din, så jag är Mario. Det är din. Ja, fast jag tror du bara kan springa efter mig som kan också... Ja, jag klarar det precis. Men triple jump. Nu måste jag se på din. Nej, va, jag är för långt ner här nu. Ja, nu. Den här banan hade inte så tydliga indications liksom från vad man ska göra eller vart man ska. Ja, det är fan jobbigt att göra det i en one shot när de inte har indications alltså. Ja. Link. Det var ju inte ens en tema där man kan köra som Link. Varför var det en tagg på den banan? Alltså vissa banor borde få automatiska taggar. Tycker jag. Ja. Alltså typ, har du en Link-grej på banan så borde den få automatiskt en Link-tagg. Mm. För man sätter väl egna taggar så du kan välja vad fan du vill. Ja. Vi måste ha at least 120 nu. Vi säkert bara hitta massa mynt. Mm. Ja. Nej men! Jag dog i också av Goomban som delades i två. Jag dog ännu värre. Hej, tjena. Här är en massa coins. Nej, jag hann inte. Jag dog innan jag kom till 30 myntet. Åh, fick du inte komma? Eller fick du inte? Nej, det är det som jag ser. För om du är före mig nu så jag hoppas inte jag tar den. Och så är du bara något mynt ifrån att ha alla. Jag hoppas inte jag är det. Eller jo, det hoppas. Nej, vänta. Det är jag hoppas jag visst. Jag tänkte fel. För jag vet inte hur... Det stod at least 120. Nej, jag är... 120. Jag är inte på rätt ställe. Start over. Jag var vid målet nu och... Fan, jag dog. Det var inte... Jag tror det finns fler ställen än den också som är coins. Ja. Du övde den två nu. Ja. Dog du här alltså? Ja, de här gummisarna är faktiskt svårare än vad man tror. Ja, oh, de måste... skubbanar den. Ja, nu har du lite mer tid på dig. Och jag antar att jag ska... Hit. Men nu ska man ju bara hit. Fan, jag är svettig om fingrar sen sist. Sen senast man... Alla de här pipesen går ner. Sidan. Nej!
Ja, men här är ju du! Ja. Jag vet inte vart målet är däremot. Ja, det går inte att gå tillbaka här. Fan. Jag måste komma tillbaka. Målet. Jävel. Hejdå. Fan, målet är ju precis borta. Jag dog. Jag hoppar in i en eldblomma. Du skojar med mig. Fan. Let's go. Nu är det 2-2. Ja, fy fan. Jag var ju låst där. Jag kunde inte gå någon annanstans än uppe i pipen till dig liksom. Mm, nej, säg. Det är drygt när man hamnar så. Ding. Wow, Thwomp's Fortress. Mm. Ja, vi är inne i fortresset liksom. Oh, shit, shit, shit. Wow! Vi ska snurra på honom. Åh, oh, ja, nej! Du, håll dig till sidan. Åh, oh, du snurrar inte. Behöver vi myntet är frågan. Nu skippar jag myntet. Tror inte vi behöver mynt. Åh, oh, det är ett sånt mynt. Okej, okay, jag trodde inte du menade att det var ett sånt mynt. Ja, oh, skojar. Men vad fan, det är ju ingenting här. Va? Jo, en dörr upp till vänster. Ja, men hur ska jag komma dit? Jag kunde ju hoppa upp i taket. Ja, ah, det var en Thwomp där som är borta nu. Ja, vi kan inte ens ta oss upp här nu för Thwompen är... Det var en Thwomp. Skojar du med mig? Vi kan inte. Alltså, fan. Alltså, man kanske kan göra duck jump här, eller? Det kanske går. Kanske. Nej, det är omöjligt. Och omöjligt. Och det finns ingen väg upp heller. Jag tror den här banan är körd. Jag tror det med. Du lyckas inte. Nej. Får du give up? Fan, försökte give up, men jag dog. Ja, det är dåligt att dö innan man kör en give up, tycker jag. Mm. Thwomp's Fortress, ja. More like no Thwomp's Fortress. Okej, det är fortfarande lika här nu. Run! Run. Jag är Mario så det är Mario. Är det Auto Mario? Ja, det var det som tagg, men det är väl... Ja, man ska nog bara springa och hålla höger här. Jag tror också det. Och så är det säkert en troll som ser ut. Det är alltid upp sådana. Wow! Jag hinner... Vad fan, jag, för mig funkar det ju inte. Nej, vänta, skulle jag hålla höger? Jag slutade. Ja. Nej, men vad fan, du dör mig! Ja, och så fortsätter du som om ingenting har hänt! Åh, oh, det är en stjärna här, jag vill ha stjärnan. Ge mig stjärnan! Spring! Ej, fan. Ja, okej. Okay. Nej, tog du det? Man var tvungen. Det var så här, man får ju extra fart av stjärnan. Så att hade jag inte haft stjärnan där hade inte jag kunnat studsa alltså rätt där. Så det var tur att jag gick och hämtade stjärnan. Annars hade jag nog dött. Så hade du nog kommit fatt och vunnit. Fan, det var inte Auto Mario. Du ska vara tvungen att svänga på ett ställe. Jävla skit. Var det Auto Mario? If life gives you Lemmy, make lemonade. Lemmy är väl den här jävla bossen? Han är det. Så vi ska göra lemonade av honom. Jag går till vänster. Jag vill ha en one up. Oh, jag tänker studsa på den här uppe. Oh, det är det man ska göra! Coolt! En one up. Fan vad konstigt man studsar på sån här. Men fan, du ligger före nu för att jag gick och hämtade en one up. Behöver han fortfarande? Nej. Vänta. Han kom igen nu. Jag dog! Fan, jag tappade helt koncentrationen där. Ja, måste du leda upp den där? Ja. Fan, du.
Du är ju på språng. Ja, jag är fan grym. Man studsar värsta konstigt. Ja, exakt, jag säger det. Man studsar jätteweird på dem. Men håller man inne knappen så är det typ lugnt. Nej! Vad är det där för jävla skit? Jävla Lenny boy! Checkpoint, va? Ja. Och jag kan nog damage boosta lite grann. Nej, men... Nej, men de är ju så svåra att komma förbi de här! Alltså... Okej, du kommer hinna hit. Nej, men vad fan? Den studsar ju dåligt. Man var tvungen att liksom mecka lite med... Åh, nej, de är ju dubbla här nu. Oh, damn. Men hoppas det... du studsar dåligt. Nej, jag studsar bra. Men jag ser ingenting. Vart kameran? Okej. Okej. Nu jävlar. Okay, checkpoint. Okej, nu jävlar blir det att hoppa här till sidan och komma ifall. Okej, nu jävlar. Nu jävlar det lugnt. Hoppas vi får problem. Du fick inte något problem här. Nej, jag är precis med dig här. Vad fan? Checkpoint. In i pipen. Åh, oh, kom igen. Equalizer. Nu ska vi döda honom. Nej, jag dog. Jag vill ha svamp. Fy fan, vi ska bara döda honom. Okej, så man måste alltså hoppa på hans... badbollar. Ja. Och sen liksom dö. Som jag. Ja, exakt. Det var så jag gjorde också. Failade timing. Nej! Nej, fuck! Crap! Ja, jag dog igen! Fan! Jävla vanna, eller jävla svampen. Jag vet inte om du hann med nu. Jag kanske... tror jag gjorde det. Jag tror jag gjorde det. För han var på exakt samma... Yes! Nej! Nej! Jag har redan one-ups, jag bryr mig inte om dem. Jag vill ha one-ups! Ja, jag fick vana! Jag fick vana! Jag vet, jag tänkte så här, ska jag plocka upp dem så du inte hinner ta dem? Men jag fick en one-up med bara. Ja, du fick det, okej. Okay. Mm. Oh, behöver tight nu med tid. Okej, okay, nu måste jag skräddarsy min style. Min skjorta liksom. Ja, så här, min skjorta måste skräddarsy nu. Annars kommer jag aldrig lyckas. Oh. Nu är jag spänd i fötterna här. Alltså mina fötter darrar nu av spändhet. Ja, alltså mina tår typ lossnar och liksom byter plats. Och ja, exakt. Mina ben bara ploppar loss och bara... Ja. Survive as you can. Och sen ledsen gubbe. Men den är short and sweet. Tänk om den är long and sour. Ser du där man får igen? Fan, du fick en Power of the Eighth Knife Dragon. Åh, jävlar. Nej, det här ser ut som en bara spring. Nej, ja, det är inte bara en spring. Det är en spring få... och ha lite koll. Ja, det kom en såg rakt i ansiktet. Så jag inte kunde leva liksom. What? En stjärna? Men jag kom hit, stjärna jävlar. Nej, nu studsar en stjärna till dig. Nej, vänta, inte stjärna. Vad fan? Nej, åh gud, den här banan är alltså lite svår. Wow! Det är aldrig en svamp när jag spålar. Nej, jag lyckades inte ta upp. Jag dog innan stjärnan skulle spana så det kommer så här ljud. Ja, jag kommer bli klippt som en sax. Ja, du väntar inte på stjärnan. Åh nej, tack! Stjärnblocket var jättelångt åt höger för mig. Okej. Eller, inte stjärnblocket, jag tänkte svampa. Jaha, jo, jag hade svampen men jag blev slagen precis i början. Ah, okej. Okay. Av en såg. Fan, hade jag bara fått den där stjärnan, då hade jag vunnit. Eller om jag hade lyckats sno den där, precis. Ah. Men den liksom hamnade inuti sågen, så jag kunde ju liksom inte ta den. Nej, exakt. Det var jävligt när du snodde mig i alla fall. Run like hell! Fan, vi har många så banor som är bara spring. Run! Och nu är det värsta av alla, run like hell! Ja, du kommer säkert spåna någonting där ur pipen. Ja. Ja. Spring! Spring! Men vad fan, jag är ju bakom dig så jag... Ja, du har inte skalet efter det längre. Nej, men nu har jag... Run like hell! Wow! Run like hell! Nej, vad? Hur ska jag? Jag var tvungen att sakta ner om jag skulle överleva det. Jag har ingen aning om allting är tajmat rätt här nu för mig. Jag springer men, i kappet, ja, jag var också tvungen att sakta ner. Jag dog på exakt samma ställe som du. Ja. Ah. Åh nej, det skalet är framför mig. Det är ju inte bra. Nej, jag var tvungen att sakta ner ännu mer. Okej, nu.
Ja, skalet var framför mig också. Nej, jag skalet kom ifatt mig. Ah, lavan. Nej, men... var dålig timing för mig. Den är alltid skitdålig timing för mig. Fan. Och nu springer vi efter varandra. Ja, du kommer bli thwompad här om du inte stannar. Jag blev thwompad. Okej, jag tror lavan är bättre timing nu. Okej, bra. Fast skalet är för snabbt där. Sist så kunde jag springa ifrån skalet, men nu var den snabb som fan. Vilket skal du tänker på här? Den som går fram och bara, jag lyckas inte springa ifrån nu. Ah. Titta. Nej, vad du? Jaha, jag måste ha failat på något sätt. Nu tror jag att det känns som att du kommer ha det här nu. Jag vill bara komma bort dit igen. Wow! Nej, jag var så... Jag kollade på din skärm så jag bara dog. What? Ja, jag var så helt inne i ditt gameplay där. Nu kommer inte roligt bombar. Jo, jag måste stanna. Fan, jag var så inne på att vinna att jag förlorade. Crap, allting är jättedålig timing. Alltså jag har inte fått en chans till. Jag har bara fått en chans där du är nu. Jag har aldrig lyckats komma dit igen. För skalet eller lavan har alltid varit dum mot mig. Ja. Okej, nu let's go. Okej, fan. Crap. Men där förlorade jag. Ja. Fan. Okej, då har vi statsen här. Ja, fan, alltså det gick bra för mig i början. Men sen bara tog du kapp som en jävla räv. Och sen bara höll din i kapptagande liksom. Exakt, jag köpte en kappa och sådär. Ja, för fan alltså. Jag skräddarsydde en kappa och kom i kapp. Ja, så vad vill du tacka? Ja, jag vill tacka alla som har kollat. Och glöm inte bort att prenumerera, gilla, kommentera och allting sånt där. Så, ja. Så hörs vi nästa gång. Det var det enda kvar. just det där du säger. Jag glömde bara. Ja, hej då. Ja, det är bra. Hej då.